Okej, miljö. Den viktigaste miljöfrågan i Örebro tycker jag det är att se till att fortsätta arbeta med att få en bra trafikmiljö. Jag tycker vi ska försöka ta och leda runt trafiken runt vår innerstad. Örebro har en av Sveriges vackraste stadskärnor. Den tycker jag vi ska fortsätta utveckla. Vi ska se till att den stadskärna vi har blir ännu vackrare och fylls med ännu mer liv. Det är en viktig miljöfråga. Men som sagt, led bort trafiken från innerstan. Jämställdhet är en viktig fråga för oss att jobba vidare med Örebro kommun. Jag tycker att det handlar om ett par olika saker. Det ena är att män och kvinnor ska ha rätt till samma lön i Örebro. Och där skiljer det lite grann. Vi måste jobba vidare med att samma arbete ger samma lön. En annan jämställdhetsfråga som jag tycker är viktig, det är att kvinnor ska ha rätt till heltid i Örebro. Idag har man inte det. Jag tycker att man ska ha en möjlighet att gå upp på heltid och ha en möjlighet att jobba deltid under de perioder i livet man vill. Men det är en rättvisefråga och en jämställdhetsfråga att ha rätt till heltid. Jämställdhetsfrågan i övrigt så tycker jag att det är klart att vi både i skola och i barnomsorg tänker på hur vi arbetar med våra barn och unga. Och fritiden så ska flickor och pojkar ha samma rätt till ett bra fritidsintresse. Integration är en av Örebros största och viktigaste framtidsfrågor. Vi lever i en stad som tyvärr under åren har utvecklats till att bli delad. Jag vill att vi ska ha ett samhälle som håller samman. Ska vi lyckas med integrationsarbete så är det två saker vi behöver jobba med. För det första så är det jobben. Alla ska ha rätt till ett arbete. Genom att arbeta så bygger vi ett sammanhållet samhälle. Det andra, det är utbildning. Jag tycker att alla barn ska ha rätt att få gå i en bra skola där det råder lugn och ro. Trygga barn växer upp och blir trygga vuxna och på så sätt skapar vi ett sammanhållet Örebro. Utbildning är den enda vägen att ge alla barn en fair möjlighet att nå sina livsdrömmar. Så bygger vi ett sammanhållet Örebro. Äldreomsorgen i Örebro är bra, men vi måste fortsätta utveckla den. Jag tycker att man på ålderns höst ska ha rätt till en värdig vardag. Och då handlar det om att man ska kunna få hjälp i sitt hem med tvättning, med den hjälp man behöver hemma. Då tycker jag att det är de äldre som ska få välja vem som kommer hem och hjälper en i hemmet. Men när man sen behöver flytta och kanske flytta ifrån sitt hem så ska det råda valfrihet. Det är du själv som ska få välja på ålderns höst vart du vill bo. Jag tror att tryggheten i äldreomsorgen behöver öka och det ska vi jobba med de kommande 4 åren. Ungdomsfrågor är jätteviktigt i Örebro och den största frågan såklart är ju jobben. Vi tycker att ungdomar ska ha rätt till ett arbete. Det där måste vi jobba mer med kommunalt för att se till att ungdomar har en bra utbildning för att faktiskt kunna bli anställd. I vår värld så är det så att gymnasieutbildningen ska erbjuda alla ungdomar 3 vägar ut. Det första kan vara att man läser vidare, det andra är att man kommer ut i arbete och det tredje är att man får stöd och råd för att kunna starta eget. Ungdomarna är vår framtid och det är därför vi de kommande 4 åren kommer att lägga kraft och energi på att ungdomars situation i Örebro blir bättre. Det handlar om att stärka utbildningen och stärka jobben.